Uppgift nummer 5 eller nummer 6. Rita en triangel och en rektangel som båda har arean 12. Så arean till en rektangel är basen. Multiplicerar med höjden. Så ni har 12. Ni har 12. Det är hela tiden antingen. Aha. Antingen ni har 4 och 3. 6 och 10 är 12 och 1. Ni kan använda detta. Alla dessa 12. Eller ni kan ha också, vad blir det? Ja, 24 och 0,5. Det är också 12. Vad blir det då? 1,5 och nej, 9 plus 8 blir det ju. 8 plus 4 blir det 12. Det går bra också. Alla dessa har arean 12. Däremot, arean till en triangel är basen. Tror ni ser inte det. Basen, nej, ni ser inte det här. Basen multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Så om jag måste ha 12, så jag måste ha 24, dividerar med 2. Så jag måste ha 24, det är den som, så basen kan vara 24 och 1, 12 och 2, eller 8 och 3. 6 och 4. Alla dessa är 24. Så. Det finns naturligtvis mer. Om ni kan tänka er också. Till exempel. Um, 48 och 0,5. Det är också 24. 1,5 och 16. Till exempel. Det är också 24. 16 plus 8 är 24. Så det finns olika sätt att trycka sig den här uppgiften.